Hej! Idag ska vi berätta om hur ni hittar rätt storlek på våra kläder. Jag kommer också tipsa om en ny funktion som gör det lättare att hitta kläder som passar som en smäck. Vår storlekstabell, den anger måtten på kroppen och den finns under alla plagg i webbshoppen. Det viktigaste måttet som du ska titta på, det är bystmåttet. Nu ska jag visa hur man måttar bystmåttet. Man tar måttbandet på bredaste stället, lägger det runt och tittar sen på utsidan här. Och jag har 116. Och enligt vår tabell så ligger jag på LXL i storlek. Våra plagg uppsydda i 4 olika storlekar. Mellan varje storlek så skiljer det cirka 10 cm i diameter. Outsträckt. Och sen gör ju då elastanen att det går att sträcka lite till. Så outsträckta mått gäller i våran webbshop. Tar du rätta storleken så att det passar bra kring bysten så behöver du inte vara orolig. För alla våra plagg har stretch i sig. Och jag har format det så magen kan få plats. Sist men inte minst, testa vår filtreringsfunktion. Du väljer kroppsformen som närmast motsvarar din egen. Och vips så poppar plaggen upp som passar din kroppstyp. Bra va? Och har du frågor om våra storlekar och plagg, ta kontakt med vår kundservice och hjälper de dig.